men sådär, då är vi inne på den näst sista dagen utav detta gruppspel. På lördag så startar ju slutspelet då med åttondelarna. Riktigt roligt. Och det är i alla fall Kroatien och Belgien som står på schemat här under 16-tiden. Vi kommer senare reagera på Costa Rica, Tyskland. Det är den jag är mest taggad på. Men den här matchen är inte fyska, men det är två riktigt, riktigt bra lag. Brukar det vara i alla fall. Belgien har varit lite... ja... keffa. Vann ju premiären mot Kanada, sen så fick man spö av Marocko faktiskt, vilket var väldigt chockerande. Marocko som ägde den matchen totalt, Belgien hade inte mycket att säga till om, och det tror jag beror mycket på deras anfallsspel, för det har inte hållit. Defensivt tycker jag det sett helt okej ut, men offensivt så har det inte varit bra. Det är bara De Bruyne egentligen, men han har inte heller kommit upp i den nivån som han brukar sitta på. Så jag tror att Kroatien med självförtroendet från senaste matchen mot Kanada, de har lyckats vända 1-0, tidigt 1-0 underläge till 4-1, kommer att kunna gör jobbet för ett Belgien här som är lite pressade till att vinna. Kroatien har ju 4 poäng, Belgien har 3. Kroatien måste få ett kryss minst för att säkra ett fortsatt spel, och Belgien måste i princip vinna för att säkra det. Och vi har ju också Marocko som med en vinst mot Kanada kan knipa en andra eller första plats också, beroende på lite vad det blir här. Blir det kryss och Marocko vinner, då har vi ett Marocko på första plats. Så det här är nästan lika spännande som i gårdagens grupp. Det är mycket olika scenarion som kommer att kunna ske beroende på resultaten. Så det är ingen grupp som är klar. Och där kickar de igång, Kroatien mot Belgien. Jag håller lite Kroatien närmare hjärtat än Belgien faktiskt. Så Kroatien kommer över direkt! Shit! Det hade varit något. Jag hoppas lite mer på Kroatien här om jag ska vara ärlig. Samtidigt hade jag ju Belgien som vinnare utav gruppen. Så, och Kroatien tvåa. Så jag får hoppas lite att det blir en Belgien-vinst. Resultatet i Kanada-Marocko går min väg, men... det spelar inte jättestor roll faktiskt om jag har rätt på mina tippningar eller inte. Men det skulle vara roligt om Marocko till exempel skulle kunna knipa en plats. Kroatien kommer här. Direkt har de börjat skapa lite farliga chanser. Och Marocko har redan gjort 1-0. Så just nu i talande stund så har Kroatien 4, Marocko har 6, Belgien har 3. Och jäkla, Kanadas målvakt gör en jättetavla. Vad fan håller han på med? Kanada såg så jäkla intressant ut i första matchen mot Belgien. Kanske var för Belgien var keffa, jag vet inte. Men tyvärr inte visat det senaste tiden. Samma grej. Mertens slår in bollen. Carrasco håller i istället för att skjuta direkt. Skjuter ut en hörna. Passa Mertens då. Där kommer den. Mertens avslutar jäkligt långt över målet dock. Nu har Belgien visat en helt annan sida. Det här såg inte jag mot Kanada bland annat. Där vi har straff till Kroatien. Från ingenstans har de fått en frispark, slår in bollen. Och Carrasco tror jag det är som stämplar en Kroatien-spelare. Ja, han räddade dem ju rätt fint mot Kanada annars, men det har du ju glömt såklart. Nej, jag hoppas lite att... jag vet inte varför. Som sagt, jag känner mer för Kroatien. Det är lite mer känsla kring dem. Men ändå, Belgien skulle ha tråkigt om de åkte ut redan här alltså. Ja, tecken när de går ut och kollar efter att han har dömt straff. Då har ju de i varummet sagt att okej, nu måste vi titta på det här. Det kanske inte är straff. Och så kommer Jonas. Åh, kan inte Simor eller TV4 få ha det här? För fan, orkar inte med den här jäveln alltså. Det är klart det är offside på han, men jag tycker inte han ska vara den man tittar på. Utan det är mer han, den andra. Ja, han är offside. Ja, det där ska bort. Det ska bort. Offside är en äcklig regel, hörni. Fan, att man inte bara får stå i målvakten och fiska lite. Det är ju rätt. Jag tycker inte man ska kolla på... på nian dock, han som blir fälld. För han är jätteoffside. Men han tycker inte jag är delaktig i spelet på samma sätt. Men den snubben som pressar, han som nickar bort i första läget, det är ju han som, han är också lite offside. Så han ska ju dömas bort i så fall. Vi har ett läge till Kroatien ändå. Fan, där trodde jag skulle bli fälld. Shit. Ja, Marocko gjorde 2-0 här mot Kanada. Marocko är ett hot alltså. Det skulle jag vilja säga. Jag tror att de kan överraska. Det kanske är de som är årets, liksom ska man säga, årets lag som man inte räknade med sig gå långt. Utan många tippar dem såklart om vi skulle gå vidare från gruppen. Jag var en av dem. Jag tror jag tippar dem sist till och med. Jag har ju bara trott att de har Hakimi, Ziyech som deras stjärnspelare liksom. Men de verkar ändå ha ett sammansvetsat lag som verkligen kämpar och sliter för varandra. Jag fattar inte varför Henry sitter och alltså, håller på med Belgien. Jag vet att Belgien och Frankrike ganska nära varandra, men han är ju fransman. Fattar inte, varför ska han vara där och hjälpa till Belgien? Vi säger att det blir Belgien-Frankrike final. Sker den finalen, då kommer jag att tatuera in gris i min axel. Vad ska han heja på då? Ska han sitta där på Belgiens bänk och bara fira när
de eventuellt vinner guld då. Oj, nu är det 2-1 till Marocko enbart. Det blev ett självmål här från Marocko som gör att det är en uddamålsledning helt enkelt. Oj, vad nära det var. Verkligen skitnära. Oj, halvtid. Vad kan det stå? Oj, vad står det i matchen undrar ni? Vad tror ni? Alltså det blir bara 0-0. Jävla pissrem alltså. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Oj, Lukaku som är nya inhoppad får en nick mot mål. Inte jättehård dock. Hårda nickar är bättre än lösa nickar. Oh, vad nära det är för Kroatien att skjuta in där. Kovacic är nära. Kovacic har varit riktigt bra i den här matchen. Carrasco jobbar, skjuter på vänsterkanten, hittar innebanan. Lukaku passar vidare till Kevin De Bruyne som hittar en skottfint, skjuter. Kroatien spelar riktigt bra just nu. Courtois får stå för en ganska enkel räddning, men fortfarande, de är pressade nu i Belgien, de vill verkligen vinna, de vill väl göra ett mål. Gör de inte det så är de ute ur VM, förmodligen om inte, det är nog så, annars måste Kanada vända och det är ganska liten chans till det. Oj, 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 Courtois är hjälte nu alltså. Fan, Kroatien kanske inte är så dåliga som jag tänkte mig inför VM:et faktiskt, de har mycket bra här, jag vet inte riktigt vilka de får möta, handlar de, ja, vi förtjänar bara tvåa, då kommer man förmodligen få möta Spanien, det kan bli tufft redan där, men förhoppningsvis ska man ta Spanien, ja, jag ser hellre ett Kroatien i gå långt än ett Spanien faktiskt. Men De Bruyne gör en jättefin passning. Oj, Lukaku har fritt läge, skjuter i stolpen. Vad gör han? It's an open goal for Belgium. Han skjuter i stolpjäveln. Lukaku är inte där han en gång var. Det är väl det jag har att säga kring det läget. Men Kevin De Bruynes passning här, den är fan fin alltså. Det där kan vara alltså, det är stolpe ut i VM. Oj, nej men det är inte sant. Lukaku har börjat snea, så vad fan, dubbelsnear. Han har öppet mål, han nickar utanför igen. Ja, bollen var ju stenhårt ute för sig från Kevin De Bruynes inlägg, men ändå. It's a nice ball to Modric. Courtois. Han är fin. Han är ruggigt fin. Det är nog världens bästa målvakt. Sen har vi Chesney där uppe. Vi har Sommer. Otroligt bra målvakt. Alisson får man väl ändå ha ganska högt där. Neuer samma. Pickford tycker jag är lite överskattad, men han har... gjort det bra, vad fan ska jag säga. Kevin De Bruyne, och han skjuter där. Inläggen sitter inte hos Kroatien alltså. Samma som att den här kameran sitter jävligt dåligt till alltså. Där har vi den. Ja, det är alltså 72 matchminuten. Det är en otroligt jämn match. Men med det här stolpskottet som Lukaku, ja, stolpskottet Lukaku hade när han sköt i stolpen är ju det vassaste läget såklart. Han har hela vänster, vad blir det, högersidan öppet liksom. Där han borde sätta den, vilket han skulle göra för 2 år sedan. Men nu är han inte där han en gång var. Och sen Kroatien kommer mycket på kanten men får liksom inte till inläggen. Så hade man fått det hade de ledat med 2-0 till exempel. De är väldigt bra, Kroatien tycker jag. Belgien har bra kontringar. Men Kroatien har ändå hyfsat koll på matchen. Nu slänger man in lite mer här i Tielemans. Och Doku tror han heter. Unga talangen där som är otroligt skicklig på många plan. Så är otroligt spännande sista 20 minuter vi har här att invänta. Och Kanada leder inte, utan det är fortfarande Marocko som har 2-1 ledningen. Så fortsatt jämnt på den punkten. Det är bra inlägg! Det här kan bli riktigt jävla spännande alltså. Det är en match som har allt än så länge. Jag tycker faktiskt att Modric har visat i den här matchen att han är snäppet bättre med sin rutin, med sin erfarenhet än vad Kevin De Bruyne är. Dock så har Kevin De Bruyne visat mycket också, men Modric i den här matchen har varit mycket, mycket bättre än han har varit faktiskt. Så världens bästa mittfältare kan jag nog faktiskt lägga undan nu, för Modric har fortsatt den och så, men jag tycker att De Bruyne är lätt en topp 3 eller topp 2. Det står mellan Kevin De Bruyne och Modric. Och Modric har visat den här matchen att han är bättre än Kevin De Bruyne liksom. Han är så otroligt smart, han gör inga misstag och ja, men det är en löjlig spelare som bär Kroatien på ett helt annat sätt än vad De Bruyne gör med Belgien just nu faktiskt. Så det är tråkigt att säga, för jag gillar De Bruyne som fan, men Modric går inte att säga att han är dålig alltså, för det är han absolut inte. Kevin De Bruyne slår in den där vid hörna. Kroatiens kan. Oj, varför släpper inte han den? Det är skott och det styrs utanför. Alltså nu är det nervöst. 87 minuten är det nu. Vi har en hörna. Kroatien är pressade. De har just nu en åttondelsfinal i sina händer. Den kan släppas ganska snabbt och de släpper ut mål här. Han är snabb och han dribblar. Han dribblar. Nej, men varför dribblar han? Ja. Och det är bra inlägg och in. Men Lukaku! Lukaku för helvete! Vad är det för spelare han är nu? Vad håller han på med? Nej, men han kan ju inte missa såna här lägen hela tiden. Vad fan är det som på? Han har öppet mål! Varför försöker du...
in den för? Nej men vad fan är det frågan om alltså? Shit vad dåligt. Han har missat en öppen nick. Nu skulle inte det bli mål för bollen var ute, men ändå. Helt öppet mål. Han har missat, han har hela högersidan öppen. Och nu missar han hela jävla målet fritt. Det är ingen back framfan, ingen målvakt framfan. Han står 1,5 meter från målet. Och han absolut den kommer på maghöjd. Absolut, vad ska han göra? Jo, försöka skjuta in den. Vad fan är det, vad håller han på med? Oj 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 vad han kan få skit av det där alltså. Nu måste, för han skulle Belgien göra mål här. Annars är det jobbigt för han. Hade det där varit en Marcus Berg, fatta den grejen då. Då kan ni tänka mig er vad Lukaku som är en sån stor stjärna kan få ta emot alltså. Adoko har kommit in med riktigt skön energi alltså. Ja, sätter den här avslutningen så har jag svårt att se hur Kroatien ska kunna köra över ett slutspel alltså. Det har jag faktiskt jävligt svårt att se. Sen gillar jag underdog så jag kommer hålla på Kroatien i fortsättningen såklart. Men jag tycker att Belgien hade varit så jävla mycket roligare att ha fortsatt med den här turneringen. Kom igen, kontra nu då, kontra. Det är sista chansen ni får. Upp med bollen! Nej, han blåser av. Ja, nu vet ni ju att vi svenskar skulle kunna gå in på Lukakos Instagram och skriva massa skit. Men ni som har det tanken, eller ni som har gjort det, ta bort den genast. Det här är en mardröm för varje spelare. Man kan Champions League i all ära, men någonstans så är landet det man vill vinna någonting med främst. Och att då känna att man har missat så många chanser, vart avgörande för att laget inte går vidare i VM. Man har sabbat för hela landet. Det är ingen fin känsla. Så jag lider lite med Lukaku. Han vet också att han ska göra mål där. Det är liksom inget nytt. Men jag lider med Lukaku. Lider med De Bruyne faktiskt till viss del. Lider med hela Belgien. Men Kroatien har sett till att poängen varit bättre. De gjorde en bättre match mot Marocko. Det är därför de gick vidare på kryss. Och mot Kanada också. Fick de målskillnaden på sin sida också. Men grattis till Kroatien. Grattis till Marocko. Sjukt stort grattis till Marocko. Jag kommer hålla stenhårt på er här i åttondelsfinalen. Jävligt kul att se. Tack för att ni kollade, vi hörs i senare idag tänker jag. Jag tänker att jag gör en video också senare, den här videon kommer tidigt. Jag gör en senare video med Tyskland och Costa Rica. Och om inte nu, Tyskland skulle göra 2-0 efter 5 minuter. Och kanske jag skiter i det och slänger in den här videon istället. Vem vet, men ja, vi hörs, ha det bra, ciao.